Ja, men hej allihopa och välkomna till TV Team Sweden. Här har vi del 5 med mina favoritgäster. Vi har ju högst upp här, Thomas Jutanäve, välkommen igen. Supertack, Tim. Och längst ner har vi mannen med den blå mobilen, Matte. Tackar, tackar. Hej Tim. Hej allihopa. Om det nu är en mobil, det kan vara något annat. Och Öysten har vi på Bornholm. Snör det där som det gör här i Malmö kanske? Ja, där kommer några flingor här. Ja, flingor, okej. Okay. Jag tänkte att vi skulle prata vidare lite grann om det här med Palmemordet ett tag till. Det finns ju så mycket som har hänt nu med den här dokumentären, serien på Netflix och nu sist 30 sekunder på SVT. Det är ju allt från 33-åringen från början var det väl, och sen är det PKK, det var ju där omkring. Vi har Christer Pettersson och vi har Skandiamannen, vi har polis och Säpo. Vi har en massa folk runt omkring. Jag tänkte börja med att bara ställa frågor rakt ut om hur ni ser på saken. Nu har det precis varit den 28 februari igen, för 37 gången sedan det här hände. Thomas, allting du har sett och allting du själv har pratat om, alla du har intervjuat, vad är din känsla för hela läget? Kommer det här att försvinna och bli ett svagt minne för de flesta, eller kommer det här intresset för Palmemordet att leva vidare, tror du, och kommer det leda till någonting? Jag tror att det här kommer att bli lika intressant fortsättningsvis, precis som JFK. Och i USA pratar man fortfarande om mordet som skedde på 60-talet. Och det är mordet som sker i Stockholm, om det nu är ett mord. Enligt vissa författare så är det inte så. Och då kommer det fortsatt att vara ett stort intresse. Makten, så att säga, Moderaterna och Socialdemokraterna tillsammans har ju beslutat att inte röra i de här två grejerna som Estonia-katastrofen och Palmemordet. Där har man gjort ett byte. Så att det kommer inte ske någonting från de stora maktpartiernas sida. Om folket beslutar sig i någon form att kräva en ny utredning, så skulle det vara nu egentligen, efter den här filmen som har gått på SVT Play, 30 sekunder. Den filmen, den ger mig massor med tankar. För det första så är det ju så också att här är ju en kille, Christer Pettersson, som jag vet har varit på nere vid mordplatsen på något sätt, men inte gjort mordet. Jag har fått den informationen av en länspolismästare som kände Hans Holmér. Och det har jag sagt i något tidigare program också. Christer Pettersson är där nere på mordplatsen, men han är inte mördaren. Och det här har jag fått reda på av en länspolismästare som inte vill gå ut med sitt namn, för han får kanske lite problem, skulle jag tro. Däremot så är det så också att i filmen så springer Christer Pettersson rakt in i mörkret efter att han då har sprungit förbi Lisbeth Palme och tittat och inte ville hjälpa till. Christer Pettersson springer däremot tillbaka norrut på Sveavägen. Det är en helt annan grej. Och där hoppar han in i en bil, slänger in sin revolver i framsätet. Killen som kör bilen, vet jag vem det är nu? Åh, oh, du håller den i så kallad suspens. Man blir rent nervös här när du... Och den killen som har sett allt detta befinner sig inte många meter därifrån. Han har aldrig någonsin haft kontakt med Palmeutredningen. Länspolismästaren har sagt till mig också att jag kan få intervjua den killen. Jag har bokat intervju med honom 3 gånger. Och han har hoppat av 1 timme innan varje gång. Han är livrädd. Men för bara fråga, Thomas. Christer Pettersson var där på platsen, men höll inte, enligt den källan då, var inte den som mördade den. Nej. Men du säger, om jag bara, så att jag har fattat det rätt här nu, sen sprang Christer Pettersson norrut på Sveavägen, är det det? Japp. Han springer förbi vittnet Björkman. Men sen så hoppar, är det Christer Pettersson också som hoppar in i en bil med en pistol? Ja, en revolver. Ja, men det hade ingenting med mordet att göra. Han var, nej, det, han var där inte helt annat. Han, ja, han råkar bara ha en revolver också. Ja, han hade rätt mycket vapen, den killen. Ja, jo, okej. Okay, men... inte rätt mycket, utan han hade alltid någonting med sig för ifall något skulle hända. Okay. Och han springer nerut norrut. Jag är så förvånad över att ingen har sett honom springa norrut. När det finns ett annat vittne som inte har gått till polisen överhuvudtaget, för han vågar inte.
Christer Pettersson var ju där nere han stod och väntade på en knarkare för han väntade på Sigge Cedergren. Det går filmen också igenom. Precis de grejerna som jag har fått reda på av den här länspolismästaren. Allt det stämmer utom riktningen efter att Christer har sprungit iväg. Jag får inte ihop det här riktigt ännu för att det är ingen som har sett Christer springa norrut. Men det vittnet som står en bit ifrån, han ser att det är Christer som springer in i bilen. Och sen har jag en följdfråga om det här som jag går till matte med då. Jag har inte riktigt fått grepp på den här killen i blå täckjackan, en ljusblå täckjackan om man säger, klart blå jackan. Är det han Anders som dyker in och gömmer sig i den här porten där? Han som går bara 10-20 meter bakom när det händer? Ja, just det. Det är Anders Björkman. Björkman, ja. Om han går bakom Palm och Lisbeth, matte. Ja. Och han ser att någon skjuter Palme, även om han skjuts uppifrån och sidifrån och framifrån också. Men vi säger att han kanske ser någon som går där som han säger. Men tänker jag mig så här, hur länge stod han innan han försvann i den här portingången så att säga, när han blev rädd för ljudet för smällen? För då borde han ju ha sett Christer Pettersson både när han kommer fram och vänder och går norrut. Eller har jag fel där? Nej, och han borde ha sett Stig Engström också, och det är det här som är så märkligt och differerar. Det är nämligen så här, att skevamannens, för att hoppa till honom då, det vill säga Ljungqvist som svänger runt med stora skevan och parkerar. Hans vän, Jan där, rätta mig här nu Thomas om jag inte minns fel där, Jan. Han säger att de håller koll på vittnet då, Björkman, som står i porten vid Dekorima hela tiden. Han håller koll på honom stenhårt för att de säger att han har något med det här att göra. Men det märkliga är att när man läser hypnosförhören med Björkman så är han helt plötsligt på väg upp till Kungsgatan. Och han är uppe vid Kungsgatan när han vänder och går tillbaka enligt förhören. Och då undrar jag, vem var det som de höll koll på i sådana fall, eller tappar de fokus från Björkman? Och i sådana fall, om man har tappat fokus från Björkman, då finns det ju ett tidsglapp. Mm. Och då lämnar det ju öppet för både Christer Pettersson och ytterligare personer. Och jag menar, när Stig Engström har sprang förbi, det skulle ju Björkman ha upptäckt. För Ljungqvist säger ju att ja, det kom en man gående framför motorhuven. Och jag menar, det är alltså en glapp här emellan. Och vad nu Thomas säger om Christer Pettersson, det stämmer att han var på platsen. För jag har nämligen ett annat vittne, eller en kille som har pratat med ett vittne som har befunnit sig på platsen. Och han är livrädd också och vill inte gå ut, men han har berättat en fantastisk historia om vilka som var på platsen, och han säger 100% att Christer Pettersson var där. Dessutom har jag ur LAC-banden fått fram hur personer skriker Christer sköt, och så skriver andra nej, det var inte Christer, det var Blip då, så kommer det namnet. Så att Christer var på platsen, som Thomas säger, det är 100% nu att han var där. Att han har skjutit statsministern, absolut inte. Det är förmodligen för den här knarkaffären eller andra affärer, absolut. Med andra ord så kan alltså Christer Pettersson även vara den så kallade grandmannen som har synts och strykit omkring där innan eller under filmen, eller? Under förutsättning att det är han som har följt efter Palme från Grand. Ja, men det var någon som stod och tittade in. Nej, det tror inte jag. Okay. Nej. Men, Matte, fortsättning på min fråga. Tiden där, när den här Anders står där i dörrposten och så säger vi att Christer Pettersson kommer. Han ska ha sagt någonting om att till någon vän där han kom hem sen, att jag drog som en avlöning eller vad de sa på 30 sekunder. Han vill inte bli anklagad för det där. Då när han vänder och går norrut i sådana fall, förutom vittnen i bilar, har Christer Pettersson typ då mött Stig Engström, eller kommer han ännu senare gående där söderut? Det är det här som är helt felaktigt. Mm. Och nu får man ju bryta ner de andra vittnena in i bankomaten. Nu får man ju till och med också bryta ner och frågasätta. Det var ju så här att Björkman skulle ha tillhört ett sällskap på 18 personer till min kännedom. Och han påstod att de gick i grupper av 3. Men det är ju totalt 4 personer in totalt med bankomaterna. Nu är det så att bankomaterna ligger ju bara, vad är det, 5
meter ifrån varuintaget på 42an som ligger 2-3 meter ifrån ingången på 42an, Dekorima. Så totalt är det kanske 10-15 meter från de personerna som står inne i bankomaten till där Björkman och där det smäller. Och då är det som så att ljudtrycksnivån är ju som så att skjuter du med en 357 på 180 decibel, då är du nere i en sån nivå så det spelar ingen roll om du står inne i bankomaten, du hör det ändå. Och då frågar man sig, varför hör inte de Björkmans vittnen eller sina vänner då som står inne i bankomaten, varför hör inte en enda av de skotterna, inte ett skott eller två skott, men när Stig Engström, när han går ut ur Skandia som är ännu längre bort, då hör han ett skott eller vad han uppfattar som en knallgående. De mörklägger ju enligt min mening vittnena inne i bankomaten. De är ju tystade, eller så var de inte ens, ja, på plats var de ju med bankomaten, men jag menar det är ju någonting som de har sett. Och självklart så ska ju Björkman ha sett både Stig Engström, Christer Pettersson, och han skulle ju sett paret Palme. En fråga, så det är här Matte, det definierar. En fråga vidare där rakt in, Matte, som dyker upp då för mig. Om den här Anders då går bakom, och vi säger nu att han hör och ser de här två skotten, säger vi då. Ja. Han måste väl kunna svara då, eller har han någonsin blivit frågad så här? Lisbeth Palme säger att hon ryckte till och trodde det var några ungdomar som lekte med smällare. Måste han inte kunna säga då, vad snackar hon om? Jag hörde att det var värsta kanonerna. Ja. Självklart, Björkman är medlem i Kaknäs skytteklubb där de sköt med Magnum. Det spelar ingen roll om han hade tagit en öl, två öl eller tre öl. Jag kan tala om för att blodet fryser till is på 5 meter när du hör en sån här knall. Så det spelar ingen roll. Och han borde ju klart och tydligt ha identifierat att det här är en Magnum. Andra personer som sköt på Kaknäs skytteklubb var ju poliser. Så att man får ju tänka lite grann hur hans vilja är att prata och säga där. Sen har vi ju då därtill vittnet J som står ännu längre in och säger att han hör Lisbeth säga hjälp, men vad gör du? Och om Lisbeth hade skrikit så skriker man ungefär i 70-80 decibel. Nämligen i, jag hoppas att ni kan se det här, vi talar i ungefär, jag talar i 60-70 decibel. Mm. Jag vet inte om det syns omvänt här, men det borde väl synas. Nej, vi ser rätt skrikarna också. Ja. Nej, men vad gör du? Vad gör du? Ja, var 90 nästan där ett tag. Vad gör du? Ungefär 80. Och det betyder ju då att han är på ett avstånd av 60 meter. Så han har ljudtrycksnivån där nere ligger på 40 decibel. Och då har vi ändå de här barackerna som mörkar och det. Det finns inte en chans enligt min mening att han skulle ha hört överhuvudtaget vad Lisbeth sade när hon vände sig om. Och Björkman säger att hon pratade på ett utländskt språk. Om inte Björkman hör som står 5 meter ifrån, varför skulle vittnet J höra som står 60 meter ifrån? Man får tänka efter nu på ett potentiellt tidsglapp för olika vittnen. De kanske inte var allihopa just i omkretsen. De kanske inte var och såg allt de såg. Det gäller inte bara J, det kanske gäller alla andra vittnen också. Man får tänka efter lite grann. Jag tänker så här, Öysten, du som har jobbat en del med analyser och utredningar och vad det nu var du har nämnt inom dina yrken eller yrke. Jag tänker så här många gånger när vi pratar om det här och man ser andra kanaler. Ingen av de här människorna som var vittnen, som är vittnen, de i bilar, de vid bankomater, den här Anders, den här Jeppson, allt vad de heter. Ingen av dem visste ju att det här skulle hända när det hände. En sekund innan, pang. Alla minnen är ju konstruerade i din hjärna efter. Alltså, du minns när du blir tillfrågad, vad såg du, vad hände? Men hur förändras det med tiden? 1 år, 2 år, 3 år? Hur mycket konstruerar eller ändrar hjärnan på i takt med att du själv läser artiklar och ser filmer och dokumentärer? Ja, det är en jättebra fråga. Jag skulle säga så här då att
När det gäller volymen på på pistolen tycker jag kanske är den mest intressanta delen. Annars, allt det med utseende gör han en röd mössa. Jag var helt säker på det. I själva verket hade han ingen mössa alls eller en svart hatt. Alltså, det är inte ovanligt kan jag säga. Mm. Och det kan ju också vara att chock och liknande, förutom då tidsaxeln, kan ställa till det i huvudet, va? Men när man pratar om en magnum som smäller av, precis som Matte säger, va, 180 decibel. Jag själv, när jag tog min jägarexamen, va, så glömde jag sätta på mig öronskydden när jag körde klass 1 30.06 och damma av det. Och det sjöng i mina jävla öron i 2 dygn efteråt. Va? Mm. Va? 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 Ja, nej, jag har ingen hörselskada. Men alltså, det hörs, och det glömmer du inte bort. Det är för mig egentligen den viktigaste övergripande faktorn, om vi ska prata om helikopterseende och sånt och liknande, så är det just det faktumet har det varit en magnum till att börja med, om det har varit det, alla som har varit i närheten kommer ihåg det, det kan jag garantera. De kommer absolut inte att glömma bort det, de kommer inte säga att det var några puffar, va? Utan har man inte, säger man inte då, det var en jävla smäll rent ut sagt, va, som bara ekar mellan husen, då är det inte en magnum. Så enkelt då, är det. Ja, för då är ju frågan varför Lisbeth säger vad hon säger om att hon trodde det var några ungdomar som lekte med smällare. Därför att det inte var en magnum. För att det var en betydligt mindre kaliber, om det var 22 eller någonting annat. Jag är inte vapenexpert själv, va? Men så mycket kan jag i alla fall. Va? Så att så är det bara. Och det, eftersom det fanns flera på platsen på den här, vid den här händelsen, alltså vittnen, så även om de är skraja och inte vill gå ut officiellt eller till polisen, så skulle man då säga kanske i förtroende till x antal personer då, va, att så här upplevde jag det, va. Och hade det varit en magnum, då hade det varit då hade de definitivt kommit ihåg att det var en jävla smäll, inte vad det var för vapen. Jag har själv skitit med magnum, så det är en jävla smäll. Ja, det blir en jävla smäll helt enkelt. Va? Det är den kalibern på det hela. Va? Och det kommer man ihåg, det glömmer man inte. Däremot ska man säga då, hade han glasögon, hade han blå eller brun jacka, sånt är inte ovanligt att man glömmer eller förväxlar eller kommer ihåg fel. Det kan jag säga. Så mycket har jag liksom läst på. Jag har ju själv hållit vittnesförhör och liknande, va? Fast då har det handlat om järnvägsolyckor, va. Så att jag är ganska väl insatt i vilka fallgropar som finns. Som utredare så måste det då, ibland känner de sig förlämpade då, de som man intervjuar, alltså en utredningsintervju om man säger så, för att man inte tror dem. Och det handlar inte om att jag inte tror dem, men de är själv övertygade om att det var en röd mössa. Men jag vet då psykologiskt bakom att det är absolut inte ovanligt att man kommer ihåg fel. Och det har inte med förlämpning att göra, va? Men när en sån här smäll, det kan jag lova, det kommer man ihåg. Och det kommer man inte säga att det var några puffar bara, utan det var ingen magnum. Jag kan bara säga som säger, jag håller med dig just den. Fullständigt, 100%. För det första, om man ska vara i närheten av en magnum och skita med den, då ska man ha hörselskydd. Mm. Och Lisbeth Palme och Björkman, de hade haft problem med hörseln i flera dagar i rad om de hade hört en magnum. Ja. Ingen av dem hade kunnat prata med polisen, de har inte ens hört frågorna. Och sen går vi in på det här med minnesteknik. Lisbeth Palme säger att hon ser Christer Pettersson. Ja, det kanske hon gör. Mm. Och hon ser inte honom som mördare. Men hon pekar ut honom som mördare i tingsrätten. Alltså det är väl ett justitiemord om något. Och hon skulle ju själv stämmas för förtal, allra minst, i ett sånt här ärende. För att jag tycker det är helt fel att peka ut någon som är oskyldig. Absolut. Det här leder ju till ännu fler frågor. Det snurrar ju så mycket. Så se om vi kan hitta lite korta svar på de här då. Nu vet jag inte om det var du, Matt, eller någon annan kanal, men jag har ju läst någonstans rätt så nyligen ur en artikel, antingen som sagt på din kanal Matt eller någon annanstans, taget från då dagen eller dagarna efter, att Mårten Palme står där bredvid Lisbeth när Palme ligger på marken. Vem har sagt det, och kan det överhuvudtaget ens vara möjligt? Ja, det är en tidningsartikel där en journalist intervjuar poliser som har pratat med Mårten Palme.
Och det finns ju svart på vitt i artikeln och det fanns ju med då i min video, de tre skotten, eller tre skott, senast den som kom den 28. Ja, då var det där jag såg det. Okej. Ja, och då är det ju som så att reporten pressar ju den här polisen och säger då att, så du menar då alltså att då är det Mårten Palme som befinner sig på platsen och ger livräddande uppgifter. Och då svarar han då att det är så det är gällande förhören då allting. Och jaha, och då är det därför då som Mårten Palme kan komma upp till sjukhuset så pass snabbt. Ja, och sen då så spinner det vidare artikeln då. Och man ska egentligen gå in och läsa hela artikeln. Nu har inte jag den framför mig, det är så mycket information. Men bara det här, det sopas ju så att säga under mattan sen. Och det här är ju inte så långsökt att koppla ihop det här med då, de här Lisbeth-bilderna och att de är i polisbilen. Och jag har ju då visat i episoden, vad tror jag var brevet. Först kom avsnittet Handen och sedan kom brevet där. Hur jag bryter ner de här foton och zoomar in och visar olika delar då. Så att ja, det här är ju då uppseendeväckande att de har trollat bort honom. Och då kommer vi till det här tidsglappet. Och då kan vi då hoppa på Hage väldigt snabbt under en minut här i form av vittne. Anna Hon Hagen sitter ju menar. då i en bil, hon sitter ju då i en bil så att säga. Och hon och hennes väninnor och så kör de då fram på rödlysena när man ska svänga vänster ner på tunnelgatan. Och i ett förhör så berättar ju då folk om att det är en taxi framför dem. Och sedan så säger de att ja, det är vi som är själva i bilen. Men det finns ett annat förhör med en annan person som också säger att han står just precis i samma fil och precis på samma ställe. Och jag menar, man kan inte ställa två bilar på varandra eller tre bilar på varandra. Då får man ju resonera så här. Alla personer har ju inte varit där samtidigt. Det betyder att det är en tidsförskjutning. Det betyder alltså att folk inte kan ha sett det de har sett. Under den tiden lämnar det öppet för flera gärningsmän, Christer Pettersson att springa, etc., etc. Och det är det här som är så viktigt, men folk vill inte ta till sig det här fakta att det faktiskt finns på förhör. Två personer, eller flera personer i en bil och sedan en person i en annan bil som placerar sig själva och sin bil på precis samma ställe framför rödlysena på väg ner till tunnelgatan på precis samma tidpunkt och ser samma. Och de känner inte till varandra, båda står först. Bara där är det snett med vittnesförhören. Då kommer jag till en fråga där. Han är det Anders som då gömmer sig där vid dörren. Han och många andra har väl, jag har i alla fall hört ända från början att det var tre personer. Vare sig de höll varandra i handen eller Lisbeth gick framför Palme och någon la armen på axeln och sköt. Liksom, vart är Mårten i den bilden? Då måste han ju vara den fjärde personen. Eller när kom han? Och vart försvann han någonstans? Ja, det är en bra fråga. Och om man läser lite i förhörerna så ser man att folk skriver att det var ett bråk eller att det var ett slagsmål. Att det var någon form av bråk. Och jag menar, man vet ju inte, det kan ha varit bråk mellan gärningsmannen och Palme innan. Många säger att de stod emot varandra i cirklar och pratade emot varandra. Och så kommer en och säger nej, det var från ryggen och sen nej, det var från sidan och det kom framifrån. Jag menar, det är ju saker och ting som har trollats bort här. Och det är alltså, folk flyttar ju väck folk från platsen. Bland annat, nu ska jag ta upp en sak här som är väldigt viktig. Den här berömda reseföraren Janne Flash Nilsson har ju då gått ut i en tidning och meddelat att han kom åkande med sin vän i en röd liten hundkoja om jag inte minns fel. Eller Mini kanske det var tror jag på. Ja, och då hade de kört fram dit och sett att någonting hade hänt. Så de hade kört fram och parkat precis utanför och gått ut och sett då Palme. Och det har han och hans vän då gått ut i tidningarna med. Och då var han först på platsen. Sen kom polisen, en polisbuss, en piketbuss. Och då är ju det fel, för Gösta Söderström ska ju vara först. Men vi vet ju också att det stod piketbussar och tankade ner på Norra Bantorget. Och från Norra Bantorget upp till mordplatsen tar inte mer 20 sekunder för dem, 30 sekunder.
Så nu börjar vi undra, är LAC-banden flyttade för att det är poliser på platsen innan? Och vart tar de vägen? Och jag har fått fram folk i LAC-banden som skriker, grip den där, gör det och så, det är det. Innan det officiella larmet ens har kommit. I vart fall så hoppar den här Flash Nilsson med vän iväg och sticker iväg därifrån. Och det tystas ju bort. Det plockas ju bort överhuvudtaget. Och stämmer det att han var där innan, ja då är det ju ett glapp på 40 sekunder minimum. Där folk kan ha sprungit åt allsköns vägar. Och det förstår. Ja. Nej, jag bara lägger till där så går vi runt sen. Jag förstår ingenting. Visst är det på dina ljudband då tagit fram att den här Jeppsson säger att de sprang upp för trappan? Eller minns jag det fel? Nej, det är andra personer som säger det. Okej, okay. Men det någon har sett att det var mer än en som springer upp. Ja, precis. Flera stycken säger de sprang och så. Just det, de. Och då är min tanke. Om jag hade varit den här gärningsmannen och lagt handen på axeln och gjort det här, oavsett bråk eller inte bråk. Inte fan hade jag sprungit upp för de trapporna när det finns en rulltrappa. Där du dessutom inte syns för någon. Det finns ingen som kan se dig i den rulltrappan. Jag åkte upp och ner, eller upp den och gått ner så många gånger och tänkt på det. Varför sprang han upp för trapporna när den rulltrappan finns? Thomas? Ja, jag kan bara säga så att den rulltrappan, du måste ju veta om att den är där först. För du ska ju springa vänster när du kommer fram till trappan. Det är inte sagt att du ser den. Det är inte sagt att du tänker på att det är en rulltrappa. Jag har tänkt det många. Jag har sprungit upp för den trappan för att testa tid och allting. Jag har sprungit upp för rulltrappan också för att se ifall det blir någon större. Alltså man är trött när man kommer upp. Ja, men alltså, jag tänker så här. Okej, då försvinner alla de teorierna som man har hört i alla år. Att gärningsmannen kände till området så jäkla väl. För då vet man att rulltrappan finns. Ja, men den är gömd alltså. Rulltrappan är lite gömd. För men alltså om man har åkt den innan menar jag. Eller vet om. Men jag tänker så här. Mårten, vi vet inte exakt. Och det är det ena med det andra. Jag kom på en fråga här. Magnum eller de här puffarna då, rökpuffar, och om det var någon mindre pickadoll eller om det till och med var någon som sköt från baracken eller bakom staketet där ner till tunnelbanan där. Men den där gamla damen som sitter och glor på tv eller stickar en kofta eller vad hon gör högst upp mitt emot i huset där, som går ut på balkongen för hon hör något pang-pang. En äldre dam, om jag minns rätt, som hör det här, kan hon höra det om det bara är låga puffar eller en annan pistol än Magnum då? Ja, det kan hon. Absolut. Även om du har en 380 eller 22 som smäller i 130 tvärs över gatan, det är absolut kan man höra det. Så nu säger Ulf Dahlsten, jag hade rätt den här gången sist, han var statssekreterare. Han tror inte längre att det var Christer Pettersson. Han erkänner ju här de här 30 sekunderna att han har då har det varit fel. Det kan inte ha varit Christer Pettersson om Lisbeth har sett honom på ett eller annat sätt där. Och om det inte kan vara Stig Engström, som jag tycker är fullständigt logiskt att det inte kan vara. Vart är vi någonstans nu? Vem var det då? Jag kan bara först säga innan vi går vidare. Jag tycker all skam ska hamna på Stefan Löfven och före detta statsministern Ingvar Carlsson. Jag tror och litar på Lisbeth Palme. De ska inte tro någonting. De ska inte lita på någon. De stigmatiserar detta och de pekar ut en oskyldig människa genom att säga att de tror. De ska inte tro något tack vare de har höga positioner. Ja, två oskyldiga till och med pekar de ut. Ja, det är... Men vi tar bort 33-åringen, vi tar bort PKK, vi tar bort Christer Pettersson, vi tar bort Skandiamannen. Och nu ska jag läsa upp en grej här för er som Thomas, när vi pratade igår, du ville att jag skulle ta fram det här med GV. Jag fotar det här. Det här är alltså redan från 10 mars 2011 och GV sa det rakt ut på TV4 häromdagen också. Professorn, det här är en konspiration och skytten kunde hantera vapen. Leif G.W. Persson är övertygad. Olof Palme mördades av politiska skäl av någon inom polisen eller försvaret. Och det här har man inte varit så benägen att utreda, säger han. Så han har så sagt det sedan 2011. Och häromdagen hörde jag det live på TV4. Vad säger du om det, Östen? Ja, det är intressant. Men jag är helt skeptisk mot den där mannen GV generellt sett, kan jag säga. Va? Men en del av han säger kloka saker och en del är ju liksom falsarium, anser jag i alla fall, eller medvetet till och med.
Men jag tänkte bara kommentera kort där med att jag håller med dig Thomas där att varför har inte alltså Stefan Löfven, varför uttalar de sig och Ingvar Carlsson på det sättet som de gjorde? De skulle ha hållit käft, de har ingenting med det att göra, särskilt inte som den, i den position som de är, va? Men förmodligen att de gjorde det är för att de trodde att de gjorde en välgärning. Jag är övertygad om att både Ingvar Carlsson och Stefan Löfven, de vet exakt vad som har hänt. Ingvar Carlsson vet. Stefan Ja, men Löfven är alltså, förbundsordförande för och Stefan. därför vill de skydda helt enkelt sanningen. Precis som den här utredningen i över 30 år har ägnat sig åt för flera miljarder kronor. Att dölja, det är så jävla otroligt patetiskt, för att säga. Det är för klent ord. Men det är ju det man har ägnat sig åt på skattebetalarna för att lura folket. Då, som, folket har fått finansiera det här dessutom för att själv bli bedragna. Det är tur att sådana som vi som sitter här och x antal till då håller på med det här fortfarande. Och jag tror ju absolut att sanningen kommer att komma fram. Den kommer att komma fram. Det finns folk som fortfarande lever. Så de kommer antingen att tvingas tala om hur det är, eller också kommer de frivilligt, de ligger på dödsbädden, säga så här var det faktiskt. Sen att det leder till bevisning i rätt gång, det vet jag inte. Men en trovärdig, vi börjar närma oss det faktiskt nu mer och mer känns det som. Och det känns bra. Det roligaste här är ju att jag pratar med en kille som har informerat mig om att det var en annan person på regeringskansliet som tog hand om Olof Palmes dagböcker från hans kontor. Bara där, det börjar hända grejer. Ja, Men det du är positiv, Öystein. Det kan jag tycka att det är intressant. Att du tror att det här kommer att lösas. Men i det här fallet så tror jag är jag lite mer tveksam, för jag tror att de här grupperna som nu hade det här hatet, om man nu ska säga hatet mot Olof Palme, då är vi, då kan, det kan till, om det nu är ett mord, som då, Olle Damegård diskuterar ju att det kan vara en annan person som ligger där också än Palme. Sen har vi Claes Hedberg som säger att det är ett teatermord. Och sen har vi då andra människor som säger att det är ett mord. Överhuvudtaget, om vi ska veta någonting mer om detta, så måste människor idag som är 80, kanske 90 år, träda fram. Men de kommer, jag tror inte de gör det. För att de är kompisar. De är ungefär som edsvurna människor. Ja. Jag hjälper dig, du hjälper mig. Du håller tyst, jag håller tyst. Vi har det här, det är ett brödraskap. Baseballligan, om nu de är inblandade till exempel, eller Sydafrikaspåret, eller vanliga poliser kanske, eller militär som har varit med i detta, plus det politiska systemet. De kommer inte att gå ut självmant. De får man dra fram till en slaktarbänk för att de överhuvudtaget ska prata. Det är det, jag tror. Det kommer att ske också, tror jag. Jag tror att vägen till slaktarbänken, den är redan utpekad, den är utstakad heter det. Och så blir det, va. Jag tror inte heller de kanske, inte på den här nivån som du pratar om då, alltså företrädare, politiska makthavare i toppskiktet. De tror inte heller kommer att säga någonting, va? Absolut inte, va? Men tillräckligt många för att det inte går att slingra sig undan lite längre ner. Va? Jag vet en person som är vid det här laget 67-68 år som jag kommer att ta ögonen på, det kan jag säga. Men Matte, där kommer ju du in i bilden för tusan. Då har vi ju så här helt enkelt att du, Matte, jag vill höra dig säga något om GVS, det här med polisen och Säpo, för det är väl det som du anser är det mest rimliga också, eller? Ja, självklart. Det är polisspåret. Det är ingen snack om saken. Utan det här, och precis som Thomas säger, det är alltså en solid grupp av människor där ideologin överträffar, eller överträffade belöningen på 50 miljoner. Dessutom är de här 50 miljonerna, det var bara ytterligare en sak att vilseleda folk. Det fanns inga 50 miljoner. De skulle aldrig pröjsa upp 50 miljoner. De här 50 miljonerna var bara till för att locka fram folk och vittnen som man kunde täppa till truten på dem. Det finns nämligen en balans. Man måste ju fråga sig varför varken Socialdemokraterna eller regeringen, eller rättare sagt Moderaterna och Socialdemokraterna under 37 år, 30, innan de lade ner då, 36-35, överhuvudtaget ens har lyckats. Jo, det är ju självklart, det är ju den här balansen då, att om ni sätter dit någon av oss så sätter vi dit er. Det är alltså en form av avspänning kan man säga. Skjuter ni in missil mot oss så får ni in missil tillbaka. Och på det sättet så håller de varandra bakom ryggen. Och de har sina egna strukturer i rättssamhället där kompisgängen sitter.
sitter, där de känner domare, där de känner åklagare, där de känner polischefer, där de känner etc, etc, etc. Och de kommer aldrig, aldrig att, om vi använder uttrycket, tjalla på varandra. Det kommer de aldrig göra. Men de kan åka dit om tillräckligt många politiker sätter ner foten och säger, nej men nu skiter vi i det här. Nu tar vi smällen och rensar upp, och nu tar vi och plockar bort personer i såna här positioner, vänskapspositioner där svågerpolitik har styrt, så att vi får ett fullt fungerande samhälle, så att vi får tillbaka folkets förtroende. För jag menar, det sitter ju åklagare på höga positioner där folk misstänker att det har begåtts mord, och de bara lägger ner allting. Och det är samma jäkla åklagare som är polare med politiker som varit medlemmar i baseballligan. Det finns inget snack om det. Nej, det här krävs att folk slår ner näven i bordet, skickar in skrivelser och säger att nu är det nog, nu får vi faktiskt ta det här. För den här strukturen, den underminerar hela vårt samhälle. Man måste byta ut de här personerna. Väck med dem och in med nya personer i positioner. Så, vilka var det som sköt? Ja, min uppfattning, det är poliser som sköt. Och var involverade och personer från Säpo. Så enkelt är det. Och det, nu ska vi inte kasta skit på poliskåren eller på Säpo. De ska inte få skit för att det finns en klick som har betett sig illa. Mm. Det ska vi absolut säga. Det vill jag vara noga med att poängtera. Jag träffar personer från Säpo tidigare. De är jätteroliga och trevliga och seriösa och respektabla. Jag pratar med poliser från NOA. De är seriösa. Sen har jag pratat med mindre seriösa poliser också, som egentligen ska gå runt och snurra på batonger istället och ingenting med utredningar att göra. Men det är ju min uppfattning. Så att hårt arbetande poliser ska inte dras ner i skiten av korrupta poliser. Hårt arbetat inom Säpo ska inte dras ner och korrupta inom Säpo. Likadant genom åklagarmyndigheten. Och då är vi nära där, så att säga. Ja. Vad jag vill, det är att någon kan lyfta munkaveln för de två stycken Säpo-poliserna, Kege och Berling. Då kan vi börja någonstans. Mm. Jag tycker det som jag känner också, som jag har tänkt på många gånger, som ni får hjälpa med först Thomas och sen kanske också Matte. Dels tycker jag det är extremt märkligt med walkie-talkie-männen, att det bara skulle vara någon övning. Varför skulle då den här personen bete sig så märkligt när de här två finska tjejerna eller vad det var, gå fram och prata med honom, känner igen honom från ett gym eller vad det var. Samtidigt som Lisbeth Palme helt klart beter sig på ett sätt i flera år efteråt, hela tiden egentligen, som att hon kanske vet om mer, hon får inte lov eller vågar inte säga mer, kanske är rädd att hon ska fimpa hennes barn eller henne själv. Det är en andra grejen där. Det var väl en polisbil som körde omkring där uppe vid Malmskillnadsgatan. Om det var en polis som sköt, kan han inte ha blivit upphämtad av någon och bara så har de åkt iväg. Det är så många grejer som är skumt runt just Lisbeths beteende. Ja, polisen då, polisbilen där uppe som jag har talat om också, och walkie-talkie-männen som sagt. De här grejerna tas ju inte fram på ett sånt sätt av någon annan än dig, Matt, och några andra kanaler. Jag vet inte vad din inställning är till det, Thomas, just de där bitarna. Walkie-talkie-männen, Lisbeths sätt att hantera det här och polisbilen där uppe på krönet, så att säga. Jag kan ju säga så att jag tror att det har varit en övning samma kväll i någon form. Det kanske inte var någonting som hade med Olof Palme att göra, men det var någon form av övning de hade. Och därav att det finns walkie-talkie-män på plats. Sen måste jag säga en sak till som jag har tänkt på länge. Jag tänker på Lena Andersson, författaren. Hon pratar om att hon skriver fiction. Ja. Jag tror att det handlar om helt andra grejer. Det är nämligen så att om man skriver fiction så kan man aldrig bli anklagad för faktafel. Och skriver man fiction så kan man få en högre trovärdighet för att det man skriver kan faktiskt vara en del av sanningen som hon skriver. Hon skriver ju också att det här kunde varit ett mötescenario, att Olof Palme och Lisbeth Palme kände den personen i någon form som sköt. Du pratar om koryféerna. Jag pratar om koryféerna, ja just det. Och sen är det ju så också, sen har jag pratat med andra människor, förutom med Lena Andersson, om att Lisbeth Palme har blivit hotad.
att hon får inte lov att berätta någonting som har med sanningen att göra, utan man lägger orden i munnen på henne. Hon påstås ju säga, jag vill inte bli inspelad. Nej, jag tror att det är polisen, framförallt Hans Holmer, som talar om för henne. Det bästa är att inte spela in det, ditt vittnesbörd, utan nu ska du säga så här istället. Mm. För då kommer vi rätt. Och sen ska du peka ut ett gammalt fyllo som det är bara liksom plocka bort honom från gatan bara. Så har vi löst det här. Och så blir du av med problemet och alla andra blir av med det här problemet som har skett ner på Sveavägen. Det är det enda. Och de poliserna som befinner sig en bit upp, Malmskillnadsgatan, David Bagars gata, ingen har diskuterat överhuvudtaget om varför de var där. De ska flytta en folkvagn. Det är vad de ska göra där. Det var det jag menar. Ja, och de är på det var det jag tyckte var konstigt. Och sen att det skulle verkligen en polisgrupp eller ett gäng fulingar inom ser på polisen, de hade väl känt till att det var en övning med massa walkie-talkie, men då gör man väl inget mot på statsministern. Jag förmodligen det är samma grupp som åker där ute som ville ha med den här så kallade övningen i öron också. Det är inte obekant. Mm. Och sen går det ut ett rikslarm klockan 2 på natten. Alltså, mer än 2 timmar efter ett mord. Om den är ett mord. Om den är ett mord och det går ut ett rikslarm 2 timmar efter, är inte det ett tjänstefel deluxe? Mm. Jo, det är nog. Östen. Ja, du har ju mycket kloka ord tycker jag, Thomas, och där, va? Men vad gäller walkie-talkie-männen och den eventuella övningen, där håller jag med dig. Men jag har inga bevis för det, min åsikt. Men jag vill gärna framföra det. Jag pratar, ibland måste man prata om sannolikheter och indicier, och det är liksom, det finns ju folk som döms på bara indicier också. Mm. Men alltså sannolikheten att de har, att det är polis eller Säpo eller liknande har en övning samtidigt på den platsen vid den tiden när Palme skjuts, om han sköts. Den är så osannolikt, va? Det är osannolikt, va? Så att det i min värld så finns det inte det på kartan. Så det är klart man ska ägna sig åt att ha riktiga kalla fakta helt enkelt. Men den är alldeles för osannolikt, va? Och jag ska äta upp, jag säger som Annie Lööf, äta upp min högra sko om jag har fel, om någon kan bevisa det. Jag tror att det här var ju, de var ju här för att täcka upp. Och även de här, jag kan inte alla detaljer, men du snackade om att det var några poliser där uppe, vad du sa Tim och Thomas också, ni kan det här bättre än vad jag kan faktiskt, som skulle flytta en bil exempelvis, va? Det är ingen tillfällighet heller, självklart inte. Det är därför det väger så tungt att det här var regisserat och managerat utav polisen. Sen vilken avdelning i polisen, det låter, men det är såklart ju högst upp, det vill säga på trojkan längst upp helt enkelt. Och det är ett fåtal då som känner till det här såklart. Dessutom är det så här att om polisen fanns på plats och walkie-talkie-män, om vi utgår från att de är civilare poliser, va? Ja, men då säger jag så här, då hade de ju självklart fått tag på mördaren. Och de fanns på plats i närheten. Det är ju bara några meter. Han hade inte haft en chans. Så även om larmet kom vid 2. Va? Så det är bara så. Om man som polis då inte kan hantera det. Liksom, man skjuts framför näsan mer eller mindre. Och sen så tittar man åt ett annat håll. Va? Då kanske man inte ska vara polis. Va? Men eftersom det är då ett brott som har begåtts av, tror jag, polisen och Säpo då. Vem som är vilken där, det är det som har störst ansvar, det hör inte dit, va? Då ska man inte vara polis, va? Därför säger jag att de var med i det hela, det stärker teorin att det är polisen och Säpo som har gjort det här, va? Sen har de då en såklart då inte för stor krets, för då är det risk att det läcker, men tyvärr då har ju utredningen då successivt visat att det kommer fram fler och fler sådana här frapperande icke-roliga vittnesmål för utredarna. Det är därför det tog 30 år. De hade säkert hoppats att det här ska rinna över då på bara kanske ett år. Så ska det vara klart, va, i deras plan. Va? Men de har nog sjösatt både plan B, plan C och plan D vid det här laget. Och därför har det tagit så lång tid. Det är för att dölja det hela. Det är en stor skandal, ingenting annat. Vi ska vara noga också och lägga till där bara vad du sa där, Öystein, att vi menar inte hela gruppen polisen. Och, nej, jag håller med Matte där, helt och precis, det, några stycken, precis som Trump säger om CIA och FBI, inte file and ranks, inte de som jobbar på golvet, inte de vanliga, utan någon i en grupp, antingen i ledningen eller som har haft någon sorts grupp. Kan det vara. Och då kommer min sista fråga för idag här,
som jag inte alls kan svara på. Men när man har sett den här 30 sekunder, då när vi pratar om att Christer Pettersson skulle ha sprungit upp för trappan, eller då norrut som du säger Thomas, spelar egentligen ingen roll på det här, i min fråga, för han kan ha gått ner bakom där på andra håll och så här. Men den här jackan, den här ljusblå eller blå täckjackan som hittades uppe vid kyrkogården där, Adolf Fredriks kyrka va? Vet man, eller har man idéer om vem som skulle ha slängt den blåa täckjackan där? För det borde ju kunna vara Christer Pettersson om han då har sagt det här att jag drog iväg som en avlöning, jag vill inte bli anklagad för någonting. Slänger den jackan, tar pendeltågen hem till Rotebro eller vad det var, eller? Vi börjar med Öystein då, så går vi runt. Det kan ju vara att walkie-talkie-männen som slänger jackan som ett villospår. Tack. Ja, det kan vara det. Jag tänker bara att Christer var rädd och liksom ville gömma och slänga bort jackan. Han var inte i den konditionen att han kan vara rädd. Han tillhör inte gardet som man sa Thomas. Liksom. Han spelar en helt annat lag. Liksom. Alltså jag tycker det är fantastiskt att höra Östlin, den gamla fängelsekunden, berätta om, i den här filmen 30 sekunder på SVT Play. Nu vet jag inte om man kan ge så stort, en så stor tillförlitlighet till en gammal fängelsekund. Ibland blir man tveksam. Har man suttit inne så länge som hon har gjort till exempel och i de olika affärerna hon har varit med, så kanske man inte far med så mycket sanning. Hon påstår ju i den här filmen 30 sekunder att Christer Pettersson hade erkänt för henne att hon hade varit, att han hade varit på plats. Och att det var det han var rädd för, att de skulle kunna komma och plocka honom. Det säger hon rakt upp. Tänk om hon har rätt. Det var därför stämmer ju hela teorin. Det stämmer ju hela teorin. Och den där blåa jackan. Christer Pettersson har ju själv sagt, ja men den brändes ju upp. Jag hade den i en torktumla, då började den brinna. Ja men, alltså, ja men visst är det så. Det är klart att det har varit så, eller hur? Och sen har ju Gert Fylking och Aschberg som ville dra in han i det här TV3-härvan då. De har ju spett på så mycket rykten så att det är rent tokigt. Men Matte, jag såg i ditt avsnitt idag. Kan vi inte avrunda där? Jag är nyfiken på att höra lite mer om du vill förstås. Om det här med reggskylten, blixten och klockslaget som Ingrid heter hon va? Mårtens tjej då vid det tillfället. Kan du inte dra en liten blänkare för det? Så samtidigt så säger jag att om det är någon av mina tittare här eller om ni andra delar, glöm inte att prenumerera på True Facts och Mattes kanaler. Öysteins givetvis och filmetablissemanget med Thomas Jutanev och ja, TV-team Sweden är en självklarhet, men i alla fall, absolut. Glöm inte alla andra. Vad säger du om min fråga där om ditt avsnitt idag, Matte? Ja, jo, det här har ju då legat ut på speciell community då för 11 månader sedan la jag ut det då. Jag tänkte, jag tar det lite lugnt. Men nu har jag lagt ut det för alla att kika på och när jag sitter då och tittar och använder mig av de här programvarorna så ser jag då att det är många saker som är märkliga med exponeringen av bilderna och vad som kommer fram och man tittar på skuggor som är från olika håll och det talar ju om för mig att det kan vara två personer som har bränt av bilder ifrån olika håll. Och då undrar jag, vad är då de bilderna ifrån andra hållen där man ser ansiktena på de som är i bilen? Varför då har de försvunnit, de bilderna? Och sen så har jag ju då kikat då och jämfört den här reggplåten på den här bilen och jag ska väl inte avslöja för mycket men det kanske är så om jag kan få fram det i bra kvalitet så kanske den polisbilen befann sig på Sveavägen på ett visst ställe i en viss sekvens. Om det var film eller foto säger jag inte. Kommer väl ungefär 3000 av mina tittare lus titta allting här. Men vi får se om jag kan verifiera det i vart fall. Det ser lovande ut. Så, och då är ju det, stämmer det? Skulle det stämma? Och då är det en oerhörd grej. Att vi har en polisbil som är fotad på brottsplatsen och sedan så är den rakt uppe på, vid sjukhuset. Om jag kan få ihop den biten. Vad jag skulle vilja säga om fotorna så tycker jag är mycket märkligt. Bland annat handen är suddig och suddad så man inte ska se vilken ålder det är på handen om man säger så. Och jag har då originalbilden som är inköpt då via ner som en annan kille har köpt upp. Då. Jag fick den och titta på. Det är många saker med de här bilderna från Sub som inte är riktigt schysst om man säger så. Men jag kommer lägga ut mer bilder ifrån Sub framöver där jag förstärker upp och tittar rakt in genom rutorna där man ser ambulanser och ser folk.
Och det är ganska spännande faktiskt vad man kan få fram då också. Så det är lite på gång där. Det finns en till vi kanske skulle intervjua. Det är han Sosen som fick kicken. Mannen med mustaschen som sen drog till Island. Vad heter han? Juholt. Juholt. Det är min kanske så lax på dem nu så han vill berätta vad han vet. Han är min faktiskt favorit när det gäller socialdemokrater. Jag tyckte han var en riktig socialdemokrat. Sen hände det några grejer runt omkring som inte var så bra kanske. Men han är faktiskt den bästa, tycker jag, utav dem. Som har suttit de sista 20 åren. Han blev dumpad för det här med någon lägenhetsfusk. Ja, det var lite grann ersättning där som han hade begärt ut dubbelt för istället. Ja, men det var synd att det hände på något. Jag säger som dig där. Jag hade lite förhoppning på sossarna då när han var partiledare. Mm. Sen så, ja, här är... Jag tyckte han var bra. Konstigt. Han var bra faktiskt. Men det märkliga med alla partiledare, oavsett om det är sossar eller moderater, får hoppa in. Alla pratar så vitt och brett om att fy, vi ska beivra mygel, vi ska göra det och det. Sen, hur man blir och vänder, då går de alla dit med hand i kakburken med svart städhjälp på. De gör både ena och andra, klipper och klistrar med kvitton och livvakter och Toblerone och dansar på barer och gör, jag menar, hur man än vrider och vänder så åker de alltid dit på någonting. Mm. Och det är bara de som åker dit, alla de andra som inte åkt dit som också har gjort saker, de är livrädda och skakar i knäna och hoppas att ingen ska komma fram. Jag menar, det man ska bara trycka på knappen. Jag tycker också att om skytten eller mördaren eller den som så att säga sköt då, eller domen, säger den, lever idag, då har man ju en förhoppning att den personen ser alla de här kanalerna. Kanske tycker det är spännande att följa oss och kollar och skrattar. Och oj, oj, de vet ingenting. Men ändå kan man ju säga så här. Om du ser det här eller någonting annat, någon annan får fram. Det måste väl ändå vara det ultimata att du träder fram nu så långt efter och bara säger att jag blåste allihopa, det var jag. Det är ingen vinst om du inte visar vem du var, vem du är. Jättebra. Jag tänkte samma tanke, va? Passa på här nu. Du som sköt Palme, om det var ett mord då. Men om vi säger att det var det då, va? Hör av dig till Tim så vet vi andra också vad det handlar om. Så ska vi kommer givetvis att pixla dig och vi kommer också att förställa rösten, va? Men du kommer aldrig kunna njuta av glädjen av att ha gjort århundradets jävla scoop. Om det här kommer fram att det var du när du är död. Men nu kan du uppleva det medan du fortfarande lever. Och den jävla kicken, den tror jag man ska inte missa. Problemet den. Är med det du säger nu, Eisen, att nu kommer jag få 200 mejl från mördare. Alla vill ta åt sig ära nu. Ja, men det är intressant i sig själv. Det kan bli ett program det också, eller flera program. Ja, det kan bli 100 program. Det kan bli 100 program. 100 stycken personer går ut och säger att det var jag. Och det är lika spännande varje gång att höra era tankar, och jag vet att tittarna tycker det. Det är en och annan som inte är intresserad, men då är det som sagt bara byta kanal. Och ni andra följer alla våra ämnen och det kommer bli fler framöver. Så att, tack för idag, grabbar, så hörs vi snart igen. Ja, det gör vi. Ha det gott. Tack. Ciao. Hej, hej.